Regnbågsfiske i naturskön miljö, fin fisk och information om stugor med mera. Det är vad ni får i denna video. Glöm inte att prenumerera och ge tummen upp om ni gillar fiskevideos. Idag ska jag testa fisket i en damm eller några regnbågsdammar som kallas Smålandsfiskarna. Som ligger vid Slageryd, ett par mil söder om Vetlanda. Och när man kommer fram till dammarna så kan man läsa lite info här. Fiskekort, 2 stycken upptagna regnbågar, 300 kronor. Och köp fiskekort innan ni börjar fiska. Ganska självklart för de flesta, men det är ändå bra att det står där. Barn under 13 år fiskar gratis på målsmans fiskekort. Det kan också vara bra att veta, för att ibland kan det bli lite dyrt om man ska köpa fiskekort till barnen också, som kanske fiskar i en kvart och sen tröttnar de och så bygger de träkojor istället. Catch and release fiske är tillåtet om du flugfiskar. Och då ska man tänka på att hantera fisken varsamt, och ganska självklara saker det också. Man får lov att mäta här. Men om man mätar vid fiske med mask eller räka så får man inte lov att köra catch and release. Och det är väl för att ofta så sväljer regnbågarna. Det är ganska glupskt då, skulle jag tänka mig. Det är inte tillåtet att använda så kallad powerbait, sådana här degar och sånt som man kan ha på vissa ställen. Fiskekortet gäller också i 24 timmar. Så jag har gjort så nu att jag har köpt fiskekort nu ungefär vid 1-tiden här idag. Och sen har jag en stuga här så jag kommer att fiska till det är mörkt, och sen kommer jag att fiska även i morgon förmiddag. Ja, tar man max antal, det vill säga 2 stycken, så får man lösa nytt fiskekort helt enkelt. Och här är lite info om dammarna på både tyska och engelska också. Och man tar emot Swish här för de som har det. Vilket de flesta svenskar har idag, tror jag. Annars är de på plats ganska ofta här, tycker jag. Det verkar som personalen som jobbar här. Så att nu sätter vi igång och ser om det nappar här. Jag har fått syn på en fisk här nere till vänster, så jag ska försöka smyga mig så jag inte skrämmer den. Gå långsamt, trampa tyst. Hoppas att du är tillräckligt diskret. Ja, den fick nog syn på mig där, för den simmar undan lite grann, men inte, den är där fortfarande. Vi får se om jag klarar av att kasta här då. Det gick ju bra, flugan hängde upp sig på första kastet. En liten knut där. Nu så. Vi ser här om det. Efter sådär en 6-7 kast så byter jag till en sjunklina och en annan fluga. En abborre, modell mindre.
Efter ytterligare några kast utan att känna något går jag längre bort till änden av dammen. En sak som jag har sett här, det är en del trädrötter och sånt som är under ytan. Alltså jag skulle kunna tänka mig att skulle man spinnfiska så kan man nog få en del bottennapp om man inte har lite koll på grejerna. Kanske läge att sätta enkelkrok på spinnaren till exempel för att minimera risken. Jag vet inte hur mycket det är, men jag har sett på flera ställen att det sticker upp trädrötter en bit under ytan. Jag har bara sett en regnbåge här, jag tror i denna dammen. Det är en rätt liten damm, denna damm nummer 1. Annars har det inte varit någon aktivitet så jag ska snart byta damm. Tänkte jag skulle pröva ända nere i detta hörnet. Och tittar ni på stenen där framme så ser ni också att det är ganska lågt vatten nu ser det ut som. Det brukar i alla fall vara 3 decimeter högre eller något sånt. Där kommer en regnbåge till borta. Ser jag nu. Står den fint där under ytan. Den var intresserad, den vände sig mot den i alla fall, men sen vände den bort. Jag vet inte om det syns i bild, men det blev en virvel där. Kanske är så att det inte är mattid än. Och frågan om jag inte hade en som drog i det där. Där igen, nej det är ett grässtrå. Det var ju en fisk uppe där inne. Det var ett grässtrå. Men damm 1 ger ingenting och jag bestämmer mig för att gå över och prova fisket i damm nummer 2. Så nu testar jag liksom på vallen mellan damm 2 här och damm 3. Damm 3 är lite mer igenväxt ser det ut som. Men här ska det vara hyfsat djupt, 4 meter eller något sånt tror jag det var. Vi får se om det händer något. Där hade jag någonting. Det kan ju vara abborrar som jag drar i det. Det kom en.
Den lilla flugan, kommer inte ihåg vad den heter, men de funkar. Jag har fått på den förr. Ett fet och fin. Plötsligt händer det. Plötsligt händer det, den var ju fin. Ja. Ja, kul. Varför, var det på fluga eller? Ja. Ja. Rosa grejer. Ja. Det är de väl glada för, regnbågarna. Ja, det är de nog. Ja, här där de flesta stugorna ligger och receptionen så finns det källsortering så att man kan sortera bra efter sig. Och sen ser ni här fiskrenseri och nu ska vi gå bak och testa hur det funkar. Ja, fiskrenseriet är egentligen inget konstigt. Det är en vask, det är rinnande vatten och en liten diskborste som man kan städa efter sig. Här ligger faktiskt några knivar redan, jag med egen. Här är en bräda som man kan rensa på. Så vi tar firren och lägger upp den här. Jag tänkte faktiskt att jag skulle väga den också så jag ser lite grann, jag skulle gissa på 1,6 eller något sånt. Så ser vi lite grann vad storleken är här i dammen. Faktiskt lite mer då, nästan 2 kilo, 1970 vägde den. Så det är väl ändå en hygglig snittvikt. Eller snittvikt, ja, har bara fått en så det är ju snittet såklart. Vi får se om jag lyckas fånga någonting så kanske vi får en uppfattning om vad det är för storlek här. Sen har jag en tunna för fiskrens där. Ja, men det funkar väl bra, rensbordet här. Fyller sin funktion. Rätt bra skjuts i vattnet här så det sköljer undan. Och sen fiskrens där så det är ganska lätt att städa av här efter sig. På andra sidan denna lilla stuga finns ingången till toaletterna. Ja, här finns även toalett och dusch här inne. Som ser alldeles utmärkt ut. Så här ser det ut. Vanlig toa, vattentoa. Ljust och fint med fönster. Fräck spindel där som jag inte vet vad det är för en. Och så är det ju när man är ute i skogen. Sen är det väl en toa till gissar jag. Ja, en toa till. Och så har vi då duschrum här. Eller dusch, ja, så man kan duscha i alla fall. Det finns 2 sådana duschar så att stannar man några dagar så kan man i alla fall fräscha upp sig några dagarna i alla fall. I dricksvatten finns vattendunk inne i köket. Vi ska titta på nu. Och i den här stugan finns det kök. Kanske lite mörkt här. Här är ljus. Diskbänk. Man kan städa efter sig. Lite porslin och tillbehör till matlagning. En spis. En mikrougn. Kyl och frys. Frys där nere. Extra kylskåp om det är mycket folk här skulle jag gissa. Så, så ett litet matbord. Fia med knuff för de som är uttråkade eller om det är jättedåligt väder. Och ja, så ser det ut här. Och när vi ändå är här bland stugorna kan vi lika gärna kika in och se hur det ser ut i stuga nummer 10 som var den stugan vi hade hyrt. På den här lilla innergården kunde man även ta en kvällsfika. Och sen här så finns det då fångstrapportering så att man ska skriva in vad man har fångat. Sen ska man inte glömma att fylla i fångstrapport här så att man har lite koll här i vattnet på hur mycket som är fångat. Så där.
Och man kan kolla här så ser man att det fångas fisk i stort sett varje dag nästan. Det var det. Nu ska jag fortsätta fiska. Så nu är jag i damm 4. Ska testa ett par kast här. Men det har inte synts något liv i de andra. I damm 2 framförallt så. I damm 1 såg jag fisk och i damm 2 har jag sett fisk. Här i damm 4 har inte synts något liv alls. Men det betyder inte att det är fisktomt. Det verkar vara en del småabborre i dammarna här i alla fall. Det är väl den tredje jag får nu. Så då ska jag testa damm nummer 3. Det är den enda dammen jag inte har testat än. Jag har fått fisk i alla de andra 3 dammarna, men det har bara varit en regnbåge. Sen har det varit lite ett par små bara. Rätt så varm kväll. Det är jättemycket gräs i denna, så frågan är om det går att fiska skalle på flugan, eller om den kommer att dra rakt ner i gräset kanske. Vi får testa. Det är ju faktiskt en fisk där ju. Så då har jag lyckats få fisk i alla 4 dammarna i alla fall. Kvällen börjar gå mot sitt slut och jag står fortfarande i damm 3 fast på vallen mellan damm 2 och 3. Det vill säga på samma plats som där jag fick den förra fisken. Fast nu fiskar jag i damm 3 istället. Där är en fisk som bökar runt lite grann inne bland växterna bakom den lilla furan till höger om mig. Och jag bestämmer mig för att lägga ett kast ditåt. Det är lite mycket rötter och skit där som de sitter fast i. Ja, och jag har testat regnbågsvattnet Smålandsfiskarna uppe vid, vad hette det nu stället här, kommer inte ihåg, Slageryd. Och trevliga små dammar, lite väl smått för mig, jag som gillar att gå bort och fiska lite för mig själv på vissa ställen. Men fina stugor och nära till hands till allting, så det är ett perfekt ställe att åka med familjen eller kompisar kanske. Fått 2 regnbågar och några abborrar. Man får lov att mäta också. Jag såg några karpar innan i ett hörn. Så att det kan ju också vara någonting att tänka på. Att kanske ha ett mätspö med och testa och se om man kan få någon karp. Så har ni vägarna förbi här kan ni åka hit och testa. Annars gör jag mitt sista kast här nu. Det börjar bli lite mycket mygg här. Att man ska stå ut. Men får se. Tack för att ni har tittat. Hej! Och nu kanske ni vill titta på när jag testar regnbågsfisket i Sunnedamm. Och det gör ni på den här videon.
Eller så kanske ni vill kolla in vår budgetvariant av Predatorfighten och det gör ni genom att klicka på den här länken.